När det gäller dig personligen så har du verkligen fått uppleva himmel och helvete i olympiska sammanhang. Du har din guldmedalj och du har också minnet från de där förbaskade vitryssarna. Min uppfattning är ju att du hade kunnat släppa in 3-4 puckar som du kanske borde tagit. Sverige borde vunnit ändå. Ja, det tycker jag. Självklart var det en miss av mig. Det tar jag inte bort på något sätt. Men jag tror jag och även hela laget känner att vi borde ha vunnit matchen ändå. Vi skulle aldrig varit i den situationen som blev överhuvudtaget, utan det var en tidig match och vi vann vår grupp. Vi gjorde allting rätt fram till den matchen och tyvärr förlorade. Vi kanske var ett steg framme att vi kommer till semifinalen eller någonting, men det var inte vår turnering. Hur mycket sitter det där som en liten tagg i hjärtat? Nej, det känns ju. För min egen skull så började turneringen jättebra. Det kändes bra alltihopa. Spelade min bästa hockey den tiden också. Så det kändes lite snöpligt. Att, vad hände egentligen med det laget vi hade? Vi skulle vara med och slåss om guld. Och åka ut mot kvartsfinalen mot Vitryssland. Det känns ju helt fel. Min känsla är också med tanke på vad ni gjorde i första matchen. Då ni ju faktiskt är klart bättre än Kanada och slå Kanada. Att hade ni bara klarat den där förbaskade Vitryssland, då hade det blivit OS-guld. Ja, vi hade varit med och slagit dem. Det tror jag också faktiskt. Så bra lag hade vi. Och åka mot Vitryssland på det sättet vi gör, det ska inte hända. Jag kan ju tycka att du har fått oförtjänt mycket skit för den här pucken. Håller du med om det eller struntar du i vad skitsnackarna säger? Nej, men det håller jag med om helt och hållet. Jag har ändå ställt upp för landslag och alltid ställt upp och pratat med media. Även om jag vunnit över en flora, så på det sättet som det blir så tycker jag blir lite att det bara mitt fel. Så enkelt är det inte, utan det var ett helt lag som förlorade och jag var en av dem. Och skitsnackarna får snacka mycket om vill med tanke på att du har ett OS-guld och ett VM-guld. Ja, det är inte helt fel. Jag är ganska nöjd med det i alla fall. Okej, tusen tack.